Hallå och välkomna in i mitt badrum. Idag ska jag göra någonting jävligt impulsivt. Jag har precis varit och köpt. Lägg mitt mig där, jag kommer då. Jag vill göra detta, men samtidigt att jag är jättenervös. Det var skitlänge sedan jag rådde mitt hår. Senast jag gjorde någonting med mitt hår, det var hos frisören och det var slingor. För det var typ 6 månader sedan, tror jag. Och ja, jag är skitnervös. Jag vet inte hur det här ska sluta, helt ärligt. Alltså jag hatar typ min hårfärg just nu, för den är jättetråkig. Och jag har kollat liksom hur min frisör gör när hon gör det. Och jag har kollat på några videos innan på YouTube. Så jag tror nog att det här ändå är fullt genomförbart. Alltså jag har äntligen fått bra kvalitet på håret igen. Efter att jag inte har haft det på typ 4 år. Så jag vill inte förstöra det. Men jag tänker liksom inte bleka hela håret. Och jag ska inte ha i det så jättelänge. Så jag tänker så här att jag ligger bara färg eller blekningen från här ner. För att det här är min naturliga hårfärg. Och jag vill inte röra den, för att det här är redan kemiskt behandlat. Här typ är färg från när jag hade nästan svart hår. Så Det här blir ljust jättesnabbt. Det här går inte lika snabbt. Så då kommer jag vara ljusare här uppe och mörkare här nere. Det vill jag inte, så jag tänker att jag rör inte det här. Kanske i slutet. Att jag gör några slingor här framme vid ansiktet. Så ja, jag ska bara blanda ihop allting. Med en blonderingskräm där i den här grejen. Och sen är det ett pulver som ska ner. Hoho. Och så häller vi i det. Och så att den luktar. Och så skruvar vi på korken. Och sen ska detta rustas. Tills det blir en bra konsistens. Om man har de här färgerna på håret, till exempel det mörkaste, så kommer inte ditt hår se ut så att det kommer vara orange. Men det är ganska logiskt. Och jag kommer inte använda det ur den här appliceringsflaskan, utan jag kommer hälla ut det i en sån här. Och sen kommer jag använda en pensel och lägga på det. För att jag vill inte bara lägga i det håret, utan jag ska försöka göra typ här balayage. Vi ska liksom inte upprepa de gångerna när jag haft typ gult hår från härifrån hela, och det har sett ut som jag har en peruk. Du, vad gör du? Sluta. Nu är det inte så jättenoga, alltså. Så, för att jag ska inte göra i botten. Okej. Nu kör vi. Så jag filmade inte när jag la i hela håret, men jag har gjort det hela nu, och ni kan se som jag har gjort, alltså att jag har tagit här och så försökt sudda upp det så det liksom inte blir en hård kant. Nu, ni kan redan se, alltså det är typ skitljust redan. Men jag ska typ låta detta sitta i typ 10 minuter och sen så har jag nog tänkt göra lite slingor igen här uppifrån liksom, som går upp så att det liksom ser ut som att mitt hår är typ
Lugnt. Så nu så har mitt hår torkat. Jag ville inte visa det förrän det var helt 100% torrt. För att det blev mörkare när det är vått. Och här är resultatet. Alltså jag har typ fortfarande inte vant mig vid att mitt hår är ljust. Men alltså jag gillar det. Det är fortfarande gult. Som precis som det var innan. Men jag har de här jävla... Alltså vid det här partiet av håret. Med typ så här orange. Som typ inte vill försvinna överhuvudtaget. Men det är där jag hade färgat håret typ så här 5 gånger med typ svart hårfärg. Så det är jättesvårt att få bort. Men alltså... Jag är skitnöjd, jag är typ mer nöjd med detta jag gjorde än när jag var till frisören. Det känns jättebra att ha ljust hår igen. Jag trivs. Som fan. Och jag klippte även håret lite, jag klippte topparna. Alltså jag tog bara saxen och bara... Alltså så att jag fick bort det mest slitna för att... Mitt hår var redan lite slitet och sen så blekte jag det på det, så det... Men ja. Detta är resultatet i alla fall. Som sagt, jag är väldigt nöjd. Jag ska köpa silverschampo så jag kan ha i och låta det sitta i lite så att det blir lite mindre gult. Jag kan visa. Jag gjorde ju lite mer ljusa slingor här framme. Precis när jag har mittbena. Ja. Jag gillar det i alla fall. Jag tycker det ser bra ut. Eller ja, så bra som det kan se ut. Jag vet inte nu, bara jag sitter och pladdrar en jävla massa skit. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon. Och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hej då!